Okej, nu ska jag börja plugga. Oh shit, vad trött jag är. Nu är det typ så. Tråkigt. Alltså, det finns ju inga bilder i den här boken. Shit, vilken snygg penna det här är. Alltså, det måste vara ganska svår att göra. Stift som kommer ut och... La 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 la. La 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 la. Undrar vad Runar gör. Runar! Hej! Hej gubben! Okej, men nu måste jag verkligen koncentrera mig. Ouch! Fuck näsan! Aj! Men nu har jag varit riktigt duktig. Jag får köra en paus. Gud vad skönt. Ja! Yeah.